15 november idag. Jag har en sjö kvar att klara av i min 5x40-utmaning och nu börjar de dra upp hyrbåtarna, så i alla fall en av de sjöarna som jag hade tänkt mig att jag skulle kunna ta en 40 cm från hyrbåt. Där är båtarna borta, så den går inte längre. Så nu ger jag mig på en sjö som jag fiskade en del i för ett antal år sedan, men inte har varit i så särskilt mycket de senaste 5 åren. Så fisket havererade här efter de hade sånt reduktionsfiske. Jag vet att det finns de som hävdar att det är jag som är dålig fiskare. Fisken är kvar. Men det blev sämre helt enkelt. Så är det bara. Nu får vi se om det har hämtat sig lite, för det är några år sedan. Så nu får vi hoppas på att det ger någonting idag. Ja, första stoppet här. Testar på ett litet stengrund. Jag har inte fiskat riktat efter abborre i den här sjön. Mer vid ett par halvhjärtade försök för länge sedan. Och det är kanske 7-8 år sedan. Och då fick jag några sådana 3 hektos fiskar. Men jag skulle nog säga att även om jag inte är någon expert på abborrfiske idag, så är jag ändå 10 gånger bättre idag än vad jag var för 5-6 år sedan. Skulle jag nog säga. Och lite bättre koll. Lite mer olika tekniker och sånt som jag har hyfsat koll på och förtroende för. Det som talar emot att jag ska lyckas idag, det är väl att det är första riktiga frostnatten, kallare i vattnet. Hösten är klurig, fisken flyttar sig lite och tar nya ståndplatser och sånt. Så ja, vi får väl se helt enkelt vad som händer här. Var det några kast inne på grunt område där, 2-3 meter. Nu ska jag fiska på 7 meter här. Jag har lagt en boj där bak. Det är lite stenar runt den. Så vi får se om det är någon som vill ta det här då. Jag hade precis första nappet på dropshot här faktiskt. Så antagligen lite små abborre. Men man får börja någonstans. Där. Då blir man inte fisklös idag i alla fall. Väldigt mörk abborre skulle jag vilja säga. Så nummer 1. Där kom ju en bättre. Ingen jätte, men den är bättre. Jag vet att det har fångats några 40 plus abborrar i sjön de senaste åren. Men eftersom det är första gången jag testar efter dem är det svårt att veta hur stor chans man har att få någon. Och hur länge ska man ligga och nöta på samma fläck? Jag testar runt med lite olika beten, men det är dropshot och små näddjiggar som levererar bäst. Frågan är om även de större abborrarna ger sig på det här om de finns i närhet. Så nu är det en mikronädd på här. Det var fisk i första kastet med den. Det är sådana lite mindre abborrar. Nu funkar ju i alla fall.
Det är riktigt små abborrar som tar det. Kolla. Det är nästan löjligt. Dropshot. Får se om det bytte färg nu här. Det gäller ju. Jag ska både hitta nya platser och hitta var abborrarna står. Men sen ska jag även hitta rätt kombinationer idag. Som sagt, första riktiga frostnatten och det blåser isande kallt i vinden här. Kom precis abborre nummer 8 och det är andra stället jag får fisk på. Hade napp på en kant där borta också. Bara småpill, antagligen var det bara småfisk. Men det är ju fel storlek på abborrarna. Får vi testa med Needle Nose Ned då. Den gula, den hade jag ju napp på innan. Nej, den nappar av. Funkar den också? Det står lite abborre här i alla fall. Ja, fisk är i alla fall. Så är det 12 abborrar är jag uppe i nu. Och det är ju bra smått. Det är inte en fisk över 150 gram. Schyssta pimpelabborrar om inte annat. Nej, inte något. Det ger ju ingenting till min 5x40 utmaning. Fan ska jag ta mig till? Nej. Jag är rakt ner. Kan vara dagens största den. Liten trind karbat. Jag har väl cirka 1,5 timme kvar att fiska. Sen är klockan mörkt. 18 abborrar, men bara smått. Men en månad senare är jag på plats igen för att ge de större abborrarna en chans till. Den här gången hängde Peter med. Det går ju betydligt snabbare att fiska av områden när man är 2 i båten. Nu är det den 13 december och den skånska vintern har tagit över. Blåsigt, regnigt och bara ett fåtal plusgrader. Vattentempen ligger på 5,9 grader. Vi testar ett av ställena där jag hade bäst fiske för en månad sedan. Men det är betydligt trögare den här gången. Dagens första fisk blir i alla fall en liten gädda. Den mest effektiva metoden sist tyckte jag var dropshot och när jag testar det så kommer också dagens första abborre. Oj, oj, oj. Nej, men du har tagit dagens största. De är rätt trinda och fina. Ja, Fina pimpelabborrar. lite blekare. Mm. Oj, oj, oj. Vill du låna en dropshot så kan du få det. Jag tycker det är kul med små abborrar. Såna här dagar känns det som att man har inte råd att gräsa. Flera olika kanter testas, men fisket är segt. Det är en 35 det här.
Men så plötsligt har Peter på något lite bättre. Det var fan en abborre. Men vad i helvete, Peter. Rönnstein har talat. Det var som satan. Nu får du mäta fanskapet. Det visar sig vara en abborre på 37 centimeter. Och det ger ju lite hopp om att jag kanske ska klara att ta den där sista 40 centimetern som jag är ute efter. Och som jag saknar för att klara min utmaning. Halva. Va? Känns som skyddet täcker halva blixten. Det tog väl bort. Om det bara är som vi har hittat fisken eller om det är så att det just nu är en bra huggperiod, det vet jag inte. Men nu får vi fisk på lite alla möjliga beten i alla fall. Som till exempel nedd, wobbler och vanliga jiggar. Och även om flera av abborrarna är i hygglig storlek så är det inga över 35 centimeter. Det är inget liknande. Tror du om den då? Han bete på pannan. Plötsligt har Peter något bättre igen och han spekulerar i om det kan vara en gös eller en gädda. För det känns lite för stort för att vara en abborre, tycker han. Abborre till i 50 centimeters klassen. Det är fan en abborre. Ditt jävla åderbock. Är det du som ska fånga dem, tycker du? Där har du vad bra hår. Men vad fan! Det här är en abborre eller en gös eller en gädda. Nej, det sa jag aldrig. Minsann. Vad är den? 42? 43? 43 når den där. Ja. Ja. Nu steg ju hoppet ännu mer om att jag skulle lyckas få min 40 centimeters från denna sjön. Men nästa fisk blir återigen en av de där lite mindre. Men bara ett par kast senare så krokar Peter på ännu en fisk som känns bättre. Men det kan väl inte vara ännu en feta abborre. Oj. Känns fan bra det också. Ja. Fan ännu större. Lite mer. Och så kan vi ha hovnätet ute den igång. Och visst är det ännu en kraftig abborre. Han fick följa med för att hjälpa till att hitta de stora abborrarna. Inte för att fånga allihop själv. Nej, jag vill inte vara med längre. Vad händer här då, Peter? Ja, det är helt sjukt. Kolla. Ja. Riktigt fint. Lite mindre så. Det är en fin fisk. Har du något? Morrar den? Ja. Är den... Ja, då är den 43 till. Nej. Den var precis att toucha. Mycket coolt. Så på mindre än 10 minuter så tog Peter 2 stycken 43 centimeters abborrar mitt framför näsan på mig. Nästa gång så ska jag fan mig åka ut ensam. När jag själv väl får något som känns lite bättre så är det såklart en liten gädda. Kanske posera här. Titta vad fin den var. Precis vad jag ville ha. Oj. Bara ett par kast senare så krokar jag ännu en lite bättre fisk. Kan det vara en stor abborre nu då?
Men nu verkar det som att gäddorna har en liten huggperiod, för Peter får också en gädda nu. Eller är det bara så att de hugger bättre när det regnar? Extra kebab. Hade det varit lite sån 40 abborre till så hade jag tyckt det var lite orättvist. Det hände inte så mycket mer denna dag, och revanschsugen som jag var så stack jag dit igen dagen efter. Men hur det gick då, det får ni se i nästa avsnitt. Fram till dess kanske ni vill kolla in när vi körde GGA-kampen för första gången för några år sedan. Eller kanske denna där jag visar mina favoritbeten för abborre 2024.